Hej, mitt namn är Arne Weins. Jag är en ond, galen, våldsbejakande, nazianstruken propagandist som vill störta demokratin. Ja, åtminstone enligt den 263 sidor långa rapporten Rutten demokrati, konspirationsagenda, rasism och våld, som nyligen gavs ut av Totalförsvarets forskningsinstitut, kallat FOI. Officiellt var det Säpo som beställde rapporten, men Säpo har ingen nytta av denna konspiratoriska sörja, vilket däremot mediestödsnämnden har, samt Bonniers och Schibsted. Låt mig börja med att kommentera rapportens akademiska nivå. Den skulle inte få godkänt på gymnasienivå. Rapporten är ett mishmash av odokumenterade påståenden där vetenskapliga analyser och diskussioner om politik och samhälle ses genom samma filter som kamptexter från nazistiska organisationer och inlägg från okända människor som har tomtar på loftet. Hundratals citat från okända galningar utan referens. Guilt by association, enligt Expo-modellen. Vi som verkar inom alternativmedierna är nazianstrukna knäppskallar. Oaktat att många kan titulera sig professor, docent, teknisk doktor, civilingenjör, läkare, psykolog, forskare, nationalekonom etc. Oaktat att många är framgångsrika författare, filmskapare och klarsynta debattörer. Men det är i alternativmedierna som den verkliga debatten sker. Systemmedierna ägnar sig mest åt desinformation och pseudodebatter. Rapportens referenslista omfattar hela 130 källor för att ge skiten en vetenskaplig touch. Men att ange källor utan att referera till dem är meningslöst. Det hänvisas dock till ett antal källor, mindre antal, varav fyra böcker som där tre har skrivits av författarinnan själv, Hanna Pollack-Sarnecki, samt givetvis refereras det till den svensk fientliga och vänsterextrema organisationen Expo. Författarinnan stavar Hanna med H på slutet och är dotter till statstelevisionens älsklingskriminolog Jerzy Sarnecki. Rapporten är maniskt inriktad på antisemitism och på så kallad islamofobi, vilket förklaras av att FOI-chefen som har godkänt rapporten heter Malek Khan. Här finns ännu en anledning till att placera rapporten i papperskorgen. Man förundras över hur FOI förstör sitt eget varumärke. Så här inleds rapporten, citat. Denna rapport skildrar de organisationer och nätverk som tillsammans utgör vad som i denna rapport benämns antidemokratiska extremistmiljöer. De organisationer och nätverk som skildras i rapporten har som målsättning att avskaffa eller underminera det liberaldemokratiska statsskicket. Slutcitat. Jaså. Jag visste inte att vi har ett liberaldemokratiskt statsskick. Vad är liberaldemokrati? Det verkar betyda att alla måste ha gemensam värdegrund, det vill säga samma åsikter. Det är förbjudet att ens diskutera folkutbytet och nedmonteringen av nationalstaten Sverige. Alla måste vara woke, förneka svensk historia och svensk kultur och älska att globalisterna plundrar svenska folket via World Economic Forum, EU, FN, WHO och SIDA. Alla måste applådera avarter som transsexualitet och pedofili. Alla som ifrågasätter narrativen kring CO2, covid, NATO eller kriget i Ukraina sprider i själva verket antisemitiska konspirationsteorier. Det kanske är författarinnans egna etniska frikort som spökar. Intressant att inte en enda vänsterextrem rörelse platsar i den antidemokratiska rörelsen. Inte ens det våldsbejakande AFA-Expo. Intressant att inga muslimska organisationer platsar som antidemokratiska. Inte ens muslimska brödraskapet eller gråvargarna. Faktum är ju att varenda moské i Sverige är en antidemokratisk extremistorganisation. Det liberaldemokratiska statsskick som vi tydligen har i Sverige är en enda mardröm där personliga åsikter inte tillåts. Alla måste tycka lika. Men i en demokrati värd namnet måste kritik tillåtas. Alla ska ha rätt att äga sina åsikter och också rätt att fritt yppa dem.
såväl kloka människor som knäppskallar. Yttrandefrihet finns inte längre i Sverige och utan yttrandefrihet finns ingen demokrati. Nog är det komiskt när de krafter som har avskaffat vår demokrati anklagar andra för att vara antidemokratiska. Fritänkande debattörer brunsmetas av den etniska mediemobben och skuggas och deplattformeras av statliga censorer som samverkar med bolagen som äger de sociala medierna. Men inte på Twitter nu längre. Tack Elon Musk. Etablissemanget är panikslaget av den osensurerade debatten i de fria medierna. Där sägs sanningar som inte får sägas. Obehagliga sanningar för etablissemanget. Etablissemanget varken tål att granskas eller kritiseras. Men strategin att skjuta alla budbärare som kommer med dåliga nyheter är inte längre hållbar. Tack vare de fria medierna. FOI-rapporten är ett rent beställningsjobb, en attack från mobben som ser sitt mediemonopol hotat. Det är nämligen så att de nya reglerna för mediestöd innehåller ett så kallat demokratikrav, alltså krav på författarinnans så kallade liberaldemokrati för att pengar ska utbetalas i pressstöd. Nu kan dönickarna i mediestödsnämnden utesluta fria medier efter behag genom att hänvisa till den påstått vetenskapliga FOI-rapporten. Utan att namnges beskrivs ett antal lätt identifierbara personer i rapporten. Självfallet har Säpo, FOI och polisen sina egna versioner där namnen ges i klartext. Jag personligen utgör tydligen det största hotet mot rikets säkerhet att döma av textmängden. Det är fascinerande att FOI och Säpo ägnar så mycket resurser åt att granska och förfölja mig. Säpo och FOI vet såklart att jag varken är terrorist eller revolutionsledare. Och då måste man fråga sig, varför ägnar de just mig så stort intresse? Jag har varit på 2 Säpo-förhör, i polishuset på Kungsholmen respektive hos Täbypolisen. Förutom 3 vanliga polisförhör i polishuset på Kungsholmen. 5 förhör alltså, för att jag har yppat islamkritik. Men det är förstås bara en förevändning. Det anledningen till det perversa intresset för min person är att Säpos uppdrag sedan Morgan Johanssons 8 år som justitieminister inte längre är rikets säkerhet. Säpos uppdrag är numera att skydda regimen från kritik genom att agera åsiktspolis. Med regimen avser jag inte något särskilt parti utan hela 8 klöven av köpta globalistmarionetter som sedan länge har övergett det svenska folket. Citat om mig. Exempel på en annan typ av entreprenör är en person som drivit flera olika bolag och som har kopplingar till alternativa mediekanaler där han ofta blir intervjuad som expert på islam, men också har egna program. Han har bland annat skrivit om det hot han uppfattar kommer från muslimer, samt om hur Ryssland räddar Sverige från ett framtida scenario där Sverige är på väg att bli ett kalifat. Han anser att svenska folket utsätts för en enorm tragedi och ett enormt bedrägeri genom det folkutbyte han hävdar innebär en islamisering av Sverige som går fortare än man tror. Slutcitat. Här blandar författarinnan ihop uttalanden som jag verkligen har gjort med innehåll från min boksvit som är en framtidsfiktion. Ett lumpet expoknep från en lumpen författarinna. I rapporten nämns också att många inom de fria medierna bär den så kallade patriotnålen. FOI och Säpo vet tydligen inte att det är jag som har designat patriotnålen. Så hej på er, alla glada tjänstemän på Säpo, FOI och polisen som tittar. Det var jag. Hör gärna av er om ni vill ha några nålar. Ni har mina kontaktuppgifter. Jag tycker att ni också ska bli svenska patrioter. För visst är det väl er uppgift att tjäna det svenska folket. Jag köpte 30 000 nålar för några år sedan som jag har delat ut gratis. Och nu är de nästan slut. Men jag ska beställa fler och i något större storlek. Mer citat om mig i rapporten. En företagare som ofta uttalar sig om muslimers påstådda ockupation av väst har skrivit ett antal böcker om ett framtida scenario där ett inbördeskrig utspelar sig mellan muslimer och europeer. Aktören hävdar att massinvandringen och muslimers påstådda erövring av Europa och Sverige utgör ett existentiellt hot mot Sverige och svenskar.
I en intervju får han frågan om den muslimska invandringen är ett större hot än Ryssland. Han svarar, ja, mycket, mycket, kan inte ens jämföras. Slutcitat. Just det. Mer citat om mig. Han återger i intervjun sin syn på att muslimer har ett inneboende hat mot västerlänningar. Han säger att det är ändå så att muslimer förblir muslimer. De integrerar sig aldrig. Och de sluter upp när det händer någonting. Och de är ju från modersmjölken gödda med hat mot västerlänningar och kristna. Och Koranen, som jag har läst 2 gånger ganska noga, är ju full av uppmaningar om att döda otrogna. Slutcitat. Just det. Mer citat om mig i rapporten. I samma intervju fastställer han att de existentiella hot som etablerade medier målar upp är falska. Han säger, när man tittar på mediernas opålitlighet eller mörkläggning och felaktiga informationer så är klimatet det tydligaste. Vi har ingen klimatkris, vi befinner oss inte i en klimatkris, men enligt media så är slutet nära. Och covid är ju starkt överdrivet och felaktigt. Det är ju ett mer påtagligt hot mot Sverige då, att muslimerna vill ta över makten. Slutcitat. Just det, ja. Mer citat om mig. En av företagarna i landskapet säger exempelvis i en video att idag bedrivs häxprocesser mot vita män. Han menar att män som anklagas för övergrepp under MeToo är värnlösa brottsoffer. Och att MeToo-kvinnor borde straffas. Slutcitat. Just det, ja. Därefter följer en stor mängd korta citat och kommentarer från mig, de flesta korrekt återgivna. Jag har skrivit 1400 sidor romantext om det kommande inbördeskriget, hundratals krönikor och artiklar samt uppskattningsvis 15 till 20 000 inlägg på Facebook. Så det finns material att ta av. Jag har som rutin att radera alla inlägg på Facebook efter en månad. Men här dyker citat upp från inlägg som är minst 10 år gamla. Intressant. Därefter övergår mina citat sömlöst till att komma från okända. En knäppskalle hävdar att svenska staten kidnappar barn som hålls som sexslavar i underjordiska tunnlar. Den som läser rapporten förleds att tro att det är jag som har sagt detta. Guilt by association again. Mobbens specialitet. Bokmässor tycks också vara ett hot mot rikets säkerhet. Vid Svenska bokmässan förra året skickade Morgan Johansson sin Säpo-flickvän Emily Karlsson till mässan. Emily gick spikrakt fram till mitt bokstånd, höll upp en av mina böcker, fnös och snörpte på munnen innan hon drog iväg. Emily, välkommen åter till Svenska bokmässan i höst, så bjuder jag på en fika. Du kanske rent av törs ställa upp i en paneldebatt. På Svenska bokmässan är nämligen ordet fritt. Sedan 2015 ligger Säpo direkt under justitieministern. Det var Morgan Johansson som fixade det. Säpo bör återplaceras under polismyndigheten för att undvika att justitieministern använder Säpo som sitt eget privata Gestapo. Mitt 66-åriga liv har ägnats åt arbete och familjeliv. De skatter som mina företag och tusentals anställda under många år har inbetalat till stat och kommun räknas i miljarder. Det är många månadslöner till er Säpo-anställda. Och många dagis och många skolor som andra bränner ner. Ni ska inte lägga tid på att förfölja de som bygger upp och finansierar vårt samhälle. Ägna er åt de som bränner ned vårt samhälle istället. Det som händer i Frankrike ger en fingervisning om var hotet mot vårt samhälle finns. Försäkringskassan har jag inte belastat sedan 1991 då jag blev företagare och knappt innan heller för den delen. Utan överdriven självgodhet kallar jag mig själv för samhällsbärare. Men istället för att medaljeras av Hans Majestät Konungen har Expo utsett mig till samhällets fiende nummer 1. Jag tar detta som en stor komplimang eftersom det betyder att etablissemanget fruktar min röst, kanske rent av mest av alla röster. Men de kommer inte att kunna tysta mig oavsett hur många Säpo-förhör det blir. Endast döden kan skilja mig från mitt kall att avslöja offentliga lögner och att informera allmänheten om dem.
Mobben som kontrollerar medierna har hjärntvättat svenskarna till den grad att de frivilligt skänker bort sitt land till människor från andra kontinenter som till låga på allt hatar oss och hela vårt samhällsbygge. Mobbens mediemonopol måste brytas upp genom lagstiftning. Statstelevisionen och statsradion måste saneras från antisvenska vänsteraktivister om vårt land och vårt folk ska ha någon framtid. Amen. För övrigt anser jag att FOI, Säpo, polisen och MSB måste befrias från politiska vänsteraktivister och återgå till sina egentliga uppgifter. FOI ska enligt sin hemsida vara den främsta kunskapskällan för ökad förmåga och förnyelsekraft i totalförsvaret. Varför skriver man då på beställning konspiratoriska påhitterapporter om de fria medierna? Säpo ska enligt sin hemsida förebygga och avslöja brott mot Sveriges säkerhet, bekämpa terrorism och skydda den centrala statsledningen och demokratin. Varför agerar man då åsiktspolis och förföljer goda och lojala svenskar som kämpar för demokratin? Polisen ska enligt hemsidan minska brottsligheten och öka människors trygghet. Varför ägnas då stora resurser åt att förfölja författare och debattörer istället för att stävja våldtäkter, skjutningar, bomber och bränder? Börja med att lägga ner den så kallade demokrati- och hatbrottsgruppen som är ett verkligt demokratihot då den i maskopi med vissa åklagare används för att förfölja och trakassera regimkritiker. Gruppen skapades av Morgan Johansson och Dan Eliasson i antidemokratisk samverkan. Lägg ned! Myndigheten för samhällsberedskap, MSB, har sovit i 30-40 år. Det finns varken skyddsrum eller fältsjukhus. Istället har man satsat på genusvetenskap. MSB bör göra ett totalt omtag som inleds med att den kommunistiska logotypen skrotas. Det ska vara blågult, inte röda stjärnor. Bara som ett tips. Tack! Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd. Hej och välkomna ska ni vara till eftersnacket utav Arne Weins videokrönika om den här rapporten som kom ut, som FOI gav ut. Totalförsvarets forskningsinstitut. Och jag tänkte ställa lite frågor avseende den här krönikan du hade. Är du beredd? Absolut, kör bara. Första frågan jag tänker på efter att ha hört din krönika nu. Är Säpo och FOI infiltrerade av vänsterextremister? Ja, det är ju två liksom sidor på det myntet. Det ena är ju att alla regimer bemannar ju sina säkerhetspoliser och sina polisledningar med folk som är partiet trogna. Det är egentligen inget konstigt med det. Och med tanke på att Socialdemokraterna har haft regeringsmakten 75 år av de senaste 100 så är det ju väldigt mycket socialdemokrater i de här organisationerna. Så det är egentligen inget konstigt, men det är så det är. Men sen finns det ju naturligtvis en infiltration och den handlar ju då om spioner och många muslimska organisationer har planterat folk i de här organisationerna. Så att det är lite oroväckande. Men även vänsterextremister har hållit på så många absolut, år. Absolut. Varför tror du att FOI tog fram den här rapporten? Är det här ett beställningsjobb? Det är till 100% ett beställningsjobb. Det är ju uppenbart att det finns en beställare som vill svärta ner de fria medierna och försvåra för dem. Och vem som är den beställaren, ja det kan man ju gissa att det är de som äger medierna, gammelmedierna i Sverige. Men det är inte politikerna då som har beställt det? Ja, det finns, ja, det kan det vara. För att politikerna är ju paniskt rädda för den fria debatten. Och den sker ju i alternativmedierna. Mm. Du nämner ju i din krönika att du tycker att det är en låg akademisk nivå på hela den här rapporten. På vilket sätt tycker du att den här rapporten är oseriös?
Ja, det är en enda lång konspirationsteori på 263 sidor. Och framförallt är att man blandar ihop seriösa människor med allehanda tokskallar i en enda soppa. Och det handlar ju om det där guilt by association. Som man placerar duktiga personer, professorer, docenter som det finns i vår rörelse och liknande bredvid då. Folk som har tomtar på loftet, så smittar det ju över liksom. Du menar ju att den riktiga debatten, den sker faktiskt i alternativmedia, eller i alla fall inte i etablissemanget. Vad menar du med det? Kan du förklara det lite? Ja, men debatten är ju fri i de fria medierna, och här får man ju tala om frågor som inte man får tala om i statstelevisionen eller gammelmedierna. Till exempel en seriös diskussion om klimatet. Det förekommer ju inte. Statstelevisionen har ju aldrig bjudit in världens främsta klimatforskare som heter Lars Bengtsson, som är svensk. Och han, är just... han heter väl Lennart Bengtsson? Lennart Bengtsson kanske han heter. Ja, det stämmer nog. Och han, jag har ju hört honom prata, och han är ju en artig herre och säger ju inte rent ut att han inte tror ett skit på koldioxidens verkan för klimatet. Mm. Utan han säger det kan inte uteslutas att koldioxid påverkar temperaturen. Det är ju liksom ett fint sätt att säga att det gör det inte alls. Intressant. Men han har aldrig blivit inbjuden. Däremot så bjuder man ju in alla möjliga klimathetsare, och den här Erika Bjärström på Rapport är ju allra värst av alla. Hanna Pollack Zanerski har ju varit en av de tre personer som har tagit fram den här rapporten. Varför tror du man att just har gett henne, att hon är en av de här tre som har fått det här uppdraget? Finns det någon anledning till det? Ja, det finns det. Hon är ju regimen trogen då. Är ju dotter till vad heter han, Zanerski, kriminologen Jerzy Zanerski. Och vi vet ju vad han har sysslat med. Han har ju fört svenska folket bakom ljuset i decennier genom att vägra se en koppling mellan kriminalitet och invandring. Men han har ju faktiskt nu på sistone, eller han har ändrat sig ett par gånger. Från början så erkände han ju inte att det fanns en koppling. Sen erkände han, och sen så, ja, han har ändrat sig några gånger, det måste man ju ja, ändå han säga. Säger det som är politiskt opportunt. Det handlar ju om att han själv vill tjäna pengar och komma i tv och sådär. Men det handlar också om en del i den här medvetna mörkläggningen om invandringens konsekvenser. Och det är klart, hans dotter då har ju samma inställning. De är ju tre artikelförfattare egentligen i den här rapporten, men den ena är 26 år gammal. Då kan man räkna ut att hon inte har haft så mycket talan. Och den andra är ju då, sysslar med helt andra saker, kan inte ett dugg om sådana här saker. Utan det är ju Hanna Pollack Zanerski som har skrivit rapporten. Och hennes namn står också först. Det brukar i akademisk sammanhang, brukar man ju sätta det i bokstavsordning. Om det inte är så att någon bär huvuddelen av, och det gör hon uppenbarligen, för hon är inte först i bokstavsordning. Varför tror du att man i den här rapporten inte nämner någonting om de här andra extrema rörelserna som faktiskt utgör ett hot mot Sveriges säkerhet? Exempelvis alla de här vänsterextrema grupperna som, låt oss säga AFA. Eller researchgruppen som håller på med kartläggning av oliktänkande. Jag skulle nämna Expo, men de är en av de som de refererar till i den här rapporten. Ja. Men varför nämner man ingenting om vänsterextremister? Nej, men det är ju därför att det här är ju vänsterlutande narrativ. Och Expo måste ju skyddas. Jag kallar ju dem för Expo-AFA. För de har ju bevisligen ett nära samarbete med AFA, som är en våldsbejakande extremistorganisation till vänster. Det nämns ju ingenting heller om de muslimska organisationerna där det finns ett flertal som är absolut antidemokratiska. Du nämner ju i din krönika att du själv utpekas som det största hotet mot rikets säkerhet. Du får väldigt mycket uppmärksamhet. Varför tror du att Säpo punktmarkera just dig? Du verkar ju vara en rätt trevlig prick. Du har väl inte gjort speciellt mycket olagligheter i ditt liv? Inte särskilt mycket, nej. Jag är ju faktiskt dömd för hets mot folkgrupp i tingsrätten. Så det är kriminell i alla fall? Ja, det är då. Men det är överklagat, så domen har ju inte vunnit laga kraft. Och det kommer att prövas i Svea hovrätt den 25 september. Och om de gör sitt jobb så blir jag givetvis friad. Men det återstår ju att
att se. Men anledningen till att de intresserar sig så mycket för mig är ju inte det att jag har skrivit något på Facebook som är islamkritik, utan det är ju att de befarar att fler som jag ska börja agera i de fria medierna. Jag menar, jag är en person som har levt ett rekorderligt liv. Jag har inga konstigheter i min bakgrund. En framgångsrik företagare, och de inser ju, jag bor i Djursholm, de inser att jag har ett nätverk av framgångsrika människor som är ganska kapitalstarka, och det har jag. Och de är ju rädda att fler sådana som jag ska engagera mig och försöka få fram sanningen. Så därför de vill statuera exempel med mig, visa hur det går. Så man kan sammanfatta det med att säga att du har kompetens i form av organisatorisk måga, du har byggt upp ett väldigt stort företag. Och du har dessutom ett bra kontaktnät, och du är också en fantastisk författare. Du har ju skrivit många böcker. Ja. Och att alla de här kompetenserna som du har, och även pengar naturligtvis, det är någonting som de ser som ett hot. De är livrädda för att sådana som du i större utsträckning ska börja aktivera sig, engagera sig i den här rörelsen mot den här finanseliten, kan man säga. Ja, och det finns ju. Jag har ju skrivit en svit på 4 böcker som handlar om kraschen mellan islam och västerländsk demokrati. Och det får man ju inte diskutera i det här landet, så bara där är jag ju då misstänkliggjord. Sen har vi en annan sak också. Jag har ju häcklat före justitieministern, socialdemokraten Morgan Johansson, en del saker som jag skrivit i olika sammanhang och även i mina böcker. Men där finns det en viss Morgan Johansson istället, och han har nog blivit förbannad på det där, för han har ju använt Säpo som sitt eget Gestapo, och det har vi ju sett. Han har ju beordrat husrannsakningar hos andra och sådär. Så att man får inte kritisera en sån person, då får man de här myndigheterna på sig. Du talar ju mycket om det här med folkutbyte, och jag tänker ibland kan man ju uppfatta dig och många andra personer som exempelvis du har hållit precis nu ett sommartal på Sveb-TV, och vi har hört många andra. Många är ganska, har en dyster uppfattning om våra möjligheter. Vad tror du? Kommer vi att kunna rädda det svenska folket och det samhälle vi så att säga känner till? Ja, det är ju svårt att tro att den nuvarande regimen kommer att göra det. När jag talar om regimen, då menar jag inte ett enstaka parti, utan jag menar de här 8 klöven som sitter i riksdagen, som är köpta globalistmarionetter. Och du räknar SD med här också? SD får man väl säga delvis. De har ena benet inne i globalismen och andra i den svenska myllan. Så man får säga 7,5 partier då. Men att en regering som bildas med de partierna skulle rädda Sverige, det har jag väldigt svårt att se. Det kommer inte att hända. Jag tror att det tyvärr måste komma till en punkt när det blir verklig kris, som jag skriver i mina böcker. Vi är på väg mot inbördeskrig. Vi bara tittar på vad som händer i Frankrike. Det kommer ju bli inbördeskrig där, och det kommer att bli i Sverige också. Och då gäller det att segra. Men finns det inte andra aktörer som borde kunna rädda Sverige? Jag menar, nu tittar du på de politiska partierna. Det finns ju människor utanför. Människor som inte är en del av det politiska etablissemanget. Människor som har gott om pengar. Det finns ju många miljardärer och miljonärer som om de bara skulle lägga en större summa pengar skulle kunna skapa en alternativmedia eller en organisation som vi aldrig tidigare har sett. Ja, man är lite förvånad att det finns ju riktigt kapitalstarka personer i Sverige. Jag råkar ju faktiskt känna 3 stycken som har blivit miljardärer, som har börjat från helt normala omständigheter eller rent av små omständigheter. Väldigt duktiga personer och så, men de är så fixerade vid sina pengar. De tar inga risker, och de är dessutom då för snåla för att skänka bort en enda krona. Det är ju tyvärr så att de som är fixerade vid pengar håller i dem väldigt hårt. Men det måste ju ändå finnas kloka personer som vill rädda Sverige, som har sina barn och barnbarn och så vidare. Men om man exempelvis tittar på Frankrike, där det har ju talats nu om att eventuellt kan Marine Le Pen faktiskt bli högsta hönset i Frankrike med tanke på de här kravallerna. Men om man tittar historiskt sett tillbaka i tiden, så många gånger har ju anledningen till att rörelser har kunnat bli stora att mycket rika personer har gått in med pengar. Och ett exempel var ju när en mycket rik person bidrog med pengar när hennes pappa var partiledare, Marie Le Pen. Hon fick ju till och med ett slott
Och att det förändrade möjligheterna för då fronten att bli stora. Samma sak kan ju egentligen hända i Sverige, ja, eller? Money talks. Om vi skulle få några av de här riktiga rikena och stoppa in ett par hundra miljoner i fria medier skulle det börja hända saker, såklart. Vi hoppas att vi kommer dit. Vi har i alla fall, de fria medierna växer ju stadigt i alla fall. Men vi väntar på det stora genombrottet ännu. Men det är det som etablissemanget är så livrädda för. För jag tänker att vi kommer aldrig få en riktigt professionell alternativmedia så länge vi inte har resurser. Och ska vi få kompetens så behöver vi ha pengar för att kunna köpa den kompetensen. Om vi tar ett exempel. Vi slår oss mycket för bröstet för att vi har en alternativmedia. Men om vi tittar på det i verkligheten så har vi ganska dålig bevakning både på bredden och på djupet. Utan det här är alternativmedier som drivs, kan man säga, med en spottstyver jämfört med vanlig traditionell media. Ja, så är det. Folk jobbar ideellt och mot väldigt låga ersättningar. Jobbar helt enkelt av övertygelse om att det här är nödvändigt. Men vad som egentligen behövs är ju en egen tv-kanal. Alltså, då pratar jag inte om att vara med på YouTube eller sånt, utan en riktig tv-kanal som sänder 24 timmar om dygnet. Det är det som skulle behövas, nå de nivåerna och kanske mera folk i de här tidningarna, webbtidningarna, det finns ju papperstidningar också. Så att mer pengar, mer folk. För om du tittar exempelvis på Sverigedemokraternas satsning Riks, så såg man ju, här pumpade man in bra mycket pengar. När man fick bra lokaler, bra utrustning för att kunna göra bra journalistik och dessutom mycket människor man kunde få med sig. Ja. Och de kom ju ganska snabbt upp i ganska höga tittarsiffror och påverkar också den allmänna debatten i en ganska stor utsträckning. Och här ser man ju ett exempel på vad pengar faktiskt kan åstadkomma när det kommer i händerna på rätt människor. Ja, men det är ju så överallt. Titta på USA, de enorma donationer som partierna får och så vidare. Titta på den så kallade ryska revolutionen som var en finansierad militärkupp. Titta på vad som hände i Kiev 2014. Det var ju finansierad kupp med pengar som kom från internationella storkapitalister. Alltså pengar i praktiken tillsätter ju regimen. Ibland så kallat demokratiskt genom att de har tv-kanaler och medier. Ibland genom kupper. Men money talks. En annan sak som jag tänker på i rapporten nämner de ju Svenska Bok- och Mediamässan som äger rum den 7 oktober i Stockholm. Och målsättningen är att det ska bli en ännu större bokmässa än sist, och det var nästan 2000 personer. Och den här bokmässan samlar ju då ett stort antal människor från alternativmedia. Men de utmålar Svenska Bok- och Mediamässan som ett hot mot Sveriges säkerhet. Ja. En utav många då. Varför tror du att de gör det? Är det för att det är en plattform? Ja, det är ju snarare komiskt att man utmanar en bokmässa som ett hot mot demokratin. Det är ju, vi behöver fler bokmässor och fler forum där man diskuterar fritt för att bevara och stärka demokratin. Så de som ligger bakom den här rapporten är ju antidemokratiska krafter. Det är ju de som hotar demokratin. Och vi ser hur Expo då agerar. De har ju flera gånger fått lokaluthyrare att stoppa uthyrningen både för Sveb-TV och för Frihetsnytt och för Bokmässan. Det är ju ett rent kriminellt agerande de håller på med, Expo. Och då kan man väl snacka om odemokratiskt när man håller på med den typen av metoder. Vi har ju Robert Aschberg, han har ju ringt upp och kontaktat flera av mina samarbetspartner, det var några år sedan, men det är i högsta grad odemokratiska saker. Och anledningen att han gjorde det var att jag hade mejlat honom och ville debattera vissa saker. Istället så vände han sig till mina uppdragsgivare och samarbetspartners och försöker svartmåla mig med viss framgång. Mm. Du har ju varit i 5 förhör tror jag det är hos polisen. Kan du berätta lite om de här förhören och din upplevelse av dem? Har du märkt, sett något mönster? Ja, jag har sett ett mönster. Det var ju den så kallade näthalsgranskaren. Varför har du varit där kanske du skulle börja med att säga? Ja, djurplågaren som har anmält flera tusen människor för hets mot folkgrupp genom att granska inlägg på sociala medier. Och i mitt fall handlar det om islamkritik som jag skrev 2017 som han anmälde
till den så kallade demokrati- och hatbrottsgruppen som hade bildats av Morgan Johansson och Dan Eliasson med syfte att förfölja regimkritiker. Och där gick det ju som på räls. Det var ju en förundersökningsledare då. I normalt fall skulle de ju lagt ner den här anmälan, för det var ju bara trams. Men de gjorde en anmälan och dessutom då har de samarbete med åklagare. Och då var det en muslimsk åklagare som beslöt att väcka åtal. Så det var ju liksom en kedja av grejer. Och det blev åtal och jag kallades till inte med en 3 polisförhör för att det yppat islamkritik. Och det är ju väldigt märkligt. Dessutom så kallades jag på mig till ett förhör. Först i polishuset där Kungsholmen, samma ställe där polisförhören hade varit. Och det är inte så att Säpo säger vi från Säpo, utan de kallar till ett förhör. Och så frågar man, då var det plötsligt 2 gamla gubbar som var i min ålder och rent av någon kanske såg ut att ha passerat pensionen. Jag frågar, vilka är ni liksom, plötsligt nya? Och vad vill ni mig liksom? Ja, då, de har väl något namn på sin avdelning och sånt, men ja, de förhörde mig om mina allmänna förhållanden som verkligen inte hade någonting med det här hets mot folkgrupp åtalet att göra. Kan man säga att det här var egentligen ett sätt som du upplevde att de ville samla på sig information om dig och om att få dig ange människor och liknande? Ja, det här förhöret uppfattade jag som ett skrämskott. Alltså syftet med det här förhöret var väl egentligen jag ska hålla käften och veta min plats, annars blir det problem. Det var det som jag kände, för att de frågar egentligen ingenting rimligt eller vettigt. Men sen så blev jag då märkligt nog kallad till ett nytt förhör. Nu var det polishuset i Täby där förhöret skedde. Och det var också Säpo, även om man även i det fallet inte säger hej, vi är från Säpo. Mm. Utan det var ett nytt ansikte. Och som började ställa frågor. Jag hade deltagit i en videodebatt med en organisation som heter Education for Future. Det var en videodebatt om diverse saker. Och då kallade de mig till förhör och ställde massa konstiga frågor om vilka som var med i organisationen. Jag har ingen aning. Jag hade bara varit med i en videodebatt. Och då frågade om jag var medlem. Och jag hade ingen aning. Jag frågade, är det verkligen en medlemsorganisation? Jag har inget medlemskort och jag betalar ingen medlemsavgift. De ville fiska efter information. Men jag visste ju ingenting. Jag hade bara varit med i en videodebatt. Mm. Otroligt intressant. En sak som jag tänker på, det är det här att om man tittar nu på rörelsen, den är ju lite svårdefinierbar, men de människor som faktiskt aktivt jobbar för att få till stånd en förändring av samhället, så kan man väl säga att mycket av de människorna befinner sig inom alternativmedia. Och de här människorna som driver alternativmedia, de som är framträdande, där tycker jag med åtminstone se att det finns en ganska stor överrepresentation av människor som du och jag som ingenjörer. Jag gick ju på KTH, du gick också på KTH. Linköpings tekniska högskola, men vi är båda. Det är väldigt många civilingenjörer och ingenjörer och liknande. Ja, men det är tekniska fysiker och civilingenjörer, väldigt många. Mm. Och det är lite märkligt, men jag tror att det beror på att på de utbildningarna lär man ju sig betrakta problemställningar med hjälp av logik. Det är inga känslor inblandat om man ska lösa naturvetenskapliga frågeställningar, utan man funderar inte på är det här politiskt korrekt eller politisk färg har det här, utan det handlar om att tänka logiskt och komma fram till olika resonemang och lösningar. Och det är vi tränade på, och jag tror att det är det som gör det. Vi ser att det här stämmer inte, till exempel klimathetsen. Det är något fel, va? Och då börjar man fundera. Och i våra utbildningar också så har man ju lärt sig att läsa vetenskapliga rapporter. Vi är bra på att tolka diagram och sånt där som vanligt folk kanske tycker är lite jobbigt. Men vi fattar ju det där. Och jag tror det är det som är anledningen. Det är det som är anledningen. En sak som jag tänkt på, en avslutande fråga. Den här rapporten som då FOI har gjort, där utmålar man ju väldigt många människor som ett hot mot rikets säkerhet. Och det intressanta är att se att det är en ganska stor bredd. Det är alltså ett parti som heter MoD, som jag snarare skulle beteckna lite som vänster. Jag själv är lite förtjust i det partiet. Men vi har också grupper långt då till, ja, enligt dem, höger. Eller organisationer som är nationalistiska eller sverigevänliga. Bredden är stor.
Och det finns då många som menar på att den här rapporten är väldigt positiv, för den på något sätt enar oss. Plötsligt är alla stämplade. Tror du att den här rapporten är mer positiv än den är negativ? För den gör ju också att människor tabubeläggs, att människor svartmålas. Jag tror att den generellt egentligen är bra för oss. För den visar ju vilken falskhet och vilken konspirationssvammel som FOI och Säpo håller på med. Men den kan ju också få negativa konsekvenser så tillvida att politiker och andra hänvisar till den här rapporten som ska då vara vetenskaplig. Och då kan lätt komma undan. Ja, men det står ju i den där rapporten det och det och det. Så att, men på det hela taget tror jag det är positivt. Och de som blir utmålade och uthängda och svartlistade blir ju ännu mer avståndstagande från regimen. Det kan man ju titta på mig själv. Jag menar, Expo har ju, Expos lögner har man skrivit till exempel om mig. Det har ju triggat mig att bli väldigt intresserad av vad håller Expo på med? Vilka står bakom? Och det vet jag. Och så vidare. Alltså man triggar ju folk. Men där kommer du in på något intressant. Jag såg Andrew Tate i en video och han sa det att jag hade aldrig engagerat mig i det här om inte ni hade pekat ut mig som någonting som jag inte var. Mm. Det vill säga han adresserade helt enkelt orsaken till hans stora engagemang emot den här woke-rörelsen till de som tillhör finanseliten. Och det verkar ju vara samma sak med dig och många andra. Det är precis samma sak med mig. Ja, men jag har ju studerat vad Expo gör. Jag vet vilka som finansierar Expo. Jag vet vilka som står bakom. Även om de frontar gärna med goda svenskar. Nu har ju den här Ramberg, före advokatsamfundets ordförande. Vad heter hon i förnamn? Annie kanske? Anna Ramberg heter hon nog, ja. Och hon frontar ju då som en svensk, men det är inte svenskar som står bakom och finansierar den här organisationen. Men Ann Ramberg som ordförande för advokatsamfundet sa ju att Sverigedemokrater är brunrottor utan existensberättigande. Det är häpnadsväckande när en person som har en officiell position svartmålar 20% av svenska folket som inte har existensberättigande. Men vad betyder det? Ska de dödas då? Eller? När advokatsamfundet officiellt säger sådana saker, då legitimerar man ju vanligt folk att säga samma sak. Och nu är hon alltså ordförande i Expo och kommer väl att fortsätta prata om brunrottor och sånt där. Men jag tänker lite så här att för att man ska kunna stämpla någon med trovärdighet så måste man själv ha trovärdighet. Och de här människorna då som gör det, Expo ägnar sig åt det, Socialdemokraterna har gjort det i många år. Den stämplingen får inte samma effekt längre därför att på det här sättet så minskar deras trovärdighet i och med att de blir inte trovärdiga när man gör en rapport bestående av tre tjejer varav en bara 26 år och alla har någon form av koppling till extrema vänsterrörelser. Ja, men de två andra är ju bara liksom dekorativa för att det inte ska synas allt för tydligt vilka det är som ligger bakom rapporten. Mm. Men båda de två har enligt en granskning från Nya Dagbladet och Samnytt faktiskt också sagt häpnadsväckande saker på sina Facebook-sidor. Ja, då, absolut. Det är samma andas barn. Absolut. Med det sagt, tack så otroligt mycket Arne för dina krönikor. De är uppskattade. Och för er som inte har köpt Arnes böcker, 4 böcker är det nu i det här laget, ja, så gå in på vår hemsida och köp dem. De är fantastiskt bra. Och jag uppmanar er verkligen att sprida vidare till andra. Tack så mycket Arne. Jag kan göra ett litet tillägg. Just idag så kommer del 1 som heter Perfekt storm att finnas att köpa som e-bok. Och det är billigare än att köpa en pappersbok. Och om några dagar kommer den också som talbok heter det. Så då kommer den att gå att köpa dels hos nätbokhandlarna men också om man prenumererar på de här streamingtjänsterna där man lyssnar på böcker. Finns ju några stycken. Så att den kommer snart att finnas där. Tack så mycket Arne. Tack ska du ha. Och tack till er lyssnare. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt.
Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!